Jag har tagit fram en ny bakelse. Jaha, ja, nej, men vad kul. Ja, visst, jag kallar det för semla. Den där ser ju jättegod ut. Hur gör man en sån? Du tar ett kardemummabröd, delar det på mitten, har på lite sprutgrädde, på med locket igen, lite florsocker på och voilà, en semla. Nej, men wow, får jag smaka? Självklart, varsågod. Tack. Gud. Gud, det här var ju svinäckligt. Vad har du lagt i mitten för något? Jaha, det där var mandelmassan. En jätteäcklig röra som ingen normal människa någonsin skulle kunna tycka om. Rimligt.